that it hurts. Vi är vilda vän, djur när det gäller att ta en stång. Någon i min väg, ja då smäller det bra. Ingenting är heligt så nu roffar vi upp. Det kan man tjäna på ett tåg, ja då hoppar vi på. Jag menar varför kompromissar, varför vi kan tum. För någon annan gjorde det, ska jag vara lika dum. Jag vill ha det bra som de rika har. Och de är hänsynslösa, är jag likadom. Men vad de inte vet är att jag inte har något att förlora. Så betänkligheterna för mig kan aldrig vara stora. Alla vill till himmelen men få vill ju dö. Jag vill kamma inbildningen men så ringa för. Man vill ha sin bit av kakan och man vill äta den med. För vem bestämmer rätt och fel när moralen är död? Och folk mördar ju varandra för sitt dåliga bröd. Staten backar bak och företagen tar över. Och de pratar en massa prat med enstaniga löner. Så mycket skit att man kan 2 miljoner magar tömt. Så de tvingar och simmar runt i ett hav av lögn. Sanningen är numera ett minneblock. Varje sak vi lägger till så försvinner något. Och ja, detta mina damer och herrar är vad vi är. Men jag hör gubbarna på tv säga att de vill ha tre. Alla vill till himmelen men få vill ju dö. Man vill kamma inbildningen men så. Kan man vill äta den med. Folk vill ta tillbaka men vägrar och ge. Och jag ska spotta pissla som det. Var min sista dag och jag visste om det. Jag kanske hittar svaren i sista ronden. Har missat så många val att det visslar om det. Listan är lång den som vägen dit och dit. Kostar vad du vill, det säkerligen ett dyrt pris. Har tänkt på det men mesta det är tydligt. Fel utbyt, det testar en psykiskt. Man får betala för allt som betyder något. Så när lagen inget är att vi kan fly ifrån. Jag ser det jag ser och jag ser inget annat. Och det jag ser när jag tittar, jag är mer redig förbannad. Vi är på väg någonstans och jag vet inte var. Hoppas vi kan komma på det medan planeten är kvar. Prylar, grejer, saker, är det något jag har? Men ändå så är jakten på dem, något som plågar oss bra. Jag menar riskerna är många men de måste vi ta. För lidandet blir ännu större utan något kapital. Konsekvenserna spelar mig ingen roll. Den enda hjälp som jag kan få kommer ju inifrån. Och man kan fråga vem man vill, även de vänliga. Men ingen här har råd att assistera femlingar. Så det hela resulterar i en nedåtspiral. Så vi kör det man och man och vill en i två. Alla vill till himmelen men få vill ju dö. Man vill kamma inbildningen men så inga för. Man vill ha sin bit av kakan men man vill äta den med. Folk vill ta tillbaka men vägra och ge.
kapital. Konsekvenserna spelar mig ingen roll. Den enda hjälp som jag kan få kommer ju inifrån. Om man kan fråga